fötterna. Vi är tillbaka igen. Vad är det för övning vi ska göra nu, Ida? Vi ska göra hopp, hopp. Ja. Ska vi göra. Ja. Och vad ska man tänka på i den här övningen? Ja, det här är knäna. Samma håll som tårna. Ja. Och så ska man gå ner, va? Och så ska man gå ner. Och så ska man... Och så ska vi hoppa. Ja. Hur många upprepningar ska man köra den här ungefär? 10 gånger. Ja. Då tänkte vi nu för att tittarna ska få se hur det här går till att du visar hur man gör en sån här övning. Men hur högt ska man sikta? Mot stjärnorna. Är du en stjärna? Ja. På vilket vis då? Jag är bra på allt. Jaha. Har du bra självförtroende också alltså? Ja. Jag hörde just det. Det har jag. Ja, ja, då kör vi. Känns det bra? Ja. Är den här övningen jobbig? Ja, lite i alla fall. Men jag kunde 5 gånger i alla fall. Ja, du gjorde 4. Du har en kvar då. Jaha, gjorde jag 4? Förlåt. Jag räknade lite fel kanske. Jag gör en sista. Ja. Så, det var 5 gånger det här. Var du hälsa till tittarna? Lycka till. Och när du tränar, så tänk på att det är roligt. Men frys inte.